Vilken idiot. Titt på. Nej, ta rak av den lilla bara. Riktigt jävla... Vad dum jag är. Men vänner. Löjgren. Bergman. Nej, det är handen andra som alltid skjuter bort. Hörde du jag var uppe och spelade mot Ekvall? Här ser man den. Det får en varv 4. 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 Det får en varv 4 poäng. Jag skriver en 4 här. Käften, jag ska slå ut. Jag skriver en 4 av alla. Torger! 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 Är du redo? Ja, 4 poäng. Nej! Nej du Torger, det är du Torger! Nej!